Hej och välkomna till ett varv till med Nitta Nitt och Virkfröken. Det här är avsnitt 39. Ja, och nu har sommaren kommit. Ja, verkligen. Vi har varit på en promenad efter jobbet idag. Ja, vi skulle kanske filmat lite på vår promenad egentligen. Ja, ja. Det kommer jag på nu. Ja. Jag har ju aldrig varit med på det här evenemanget som skolan ska ha en Tulseboda dag, va? Ja, precis. Ja. Det är ju så att byn som vi arbetar i var en by dit man åkte för att semestra och dricka brunn och bada för länge sedan, över 100 år sedan. Och det brukade komma så mycket som uppåt nästan 1000-tal gäster varje år till den här lilla, lilla byn. Och den är ju då uppbyggd runt det här. Eller det finns många väldigt gamla byggnader. Och ni vet sådana fina sekelskiftshus och sådär. Otroligt detaljerade och vackra. Ja, glasveranda och så mycket fint. Ja. Så nu har Madde ballat runt mig på den här rundan. Så jag ska känna mig säker när jag går med en klass då. Tillsammans med lärare till dem. Men ändå så vill jag gärna ha lite kontroll över läget. Det tror jag att jag har. Ja. Lite bättre nu i alla fall då. Ja, men annars då? Nuläget inom stickning, virkning de hade och nu inför sommaren och så här. Hur tänker du då? Har du några planer? Det är så fruktansvärt mycket man vill göra hela tiden. Ja, Och inspirationen där liksom bara, jag vet inte vad som har hänt just nu, för inspirationen bara röstar över mig. Mm. Alltså jag har inte tid och jag vill också behöva sommarlov nu. Jag hinner inte med det här. Nej. Barnen kommer få klara sig själva i sommar och... Jag ska sitta och sticka. Ja, eller nej, de får laga mat och diska. Jag ska sitta och virka faktiskt i sommar. För jag har fått så enormt mycket virkeinspiration. Sen dyker det ju upp stickningsinspiration också. Det är det som är problemet. Så att, Men var kommer virkeinspirationen ifrån då? Ja, det är nog det som det alltid är. Att jag börjar känna av... Det är lite jobbigt. Du vet, de här ugglorna vi har pratat om innan, hur man ser ut i början av skolåret och alltså, lärarugglan. Ja, hur man ser ut mot slutet. Ja, ja. Det är ju slitsamt, så är det. Ja. Och då är virkningen min trygga plats. Ja, okay. En maska i taget. Ja, ja, det var någon som, jag vet inte om det var någon podd eller vad det var, men någon som pratade om virkningen. Att hon hade blivit så fast i det. För där var det verkligen en maska i taget. För de sitter inte ihop. De är ju sammanbundna men inte på samma vis som stickade maskor är då, va? Nej, jag tappade maskan så gör inte det så mycket. För det är ju liksom... Drar du ut en hel sticka i en stickning och du har ett krångligt garn. Så är det ju inte sätt att du får dit den på ett bra sätt igen. Utan man måste kanske lepa dem. Ja. Så att det är mycket enklare med virkningen på det viset. Ja, ja. Men vilka vill du göra? Ja. Men har du liksom bestämt dig för var du ska virka då? Ja, nu ska jag virka en kofta. Och det blir nog en lång kofta. Är jag förvånad? Vi får väl se här. Planen finns. Jag ska visa garnet sen för det kommer in i ett senare inslag idag. Ja, ja. Kan jag börja misstänka? Lägg ihop ett och ett. Ja, precis. Ja. Vad har du för planer då? Ja, alltså jag fick en sån himla fin julklapp. En bland många andra förstås. Men den julklappen liksom varar nu under ett tag. För att jag fick 3 nummer av Novita. Jaha. Ja, och det här är den andra som jag har fått då. Och vet att jag är sugen på en klänning. Ja, det tycker jag. Och jag ska visa den, för mycket av det här som är i den här, det är bara för ungdomar och inte för en gammal tant som mig. Ja, men det är ganska mycket sådana bara grejer, ni vet, en klänning med en axeln var, eller en, ni ser den här modellen på framsidan. Då är jag också en gammal tant i så fall. Jag trivs inte heller. Jag heller ha. Nej, jag trivs inte i dem. Den är jättesnygg alltså där. Ja, kolla armarna, de är vackra. Men man måste ha kropp för det. Och så ska men det man klara går ju av att du sticker den en liten bit till. Ja, det kan man ju göra. Det är otroligt vackert. Ja, nu ska jag förstås sitta och leta här. För jag har inte varit så duktig så att jag har satt ett märke. Men den här klänningen. Jag föll för den direkt när jag såg den. Och sen tänkte jag att nu ska jag gå och tänka lite på den. Och se om den finns kvar i huvudet. Ja, men det är väl rätt så bra att göra det. För ofta blir jag känner att ofta de här
projekten som man bara liksom slänger sig på. Mm. Och så stickar man det eller vekar det då supersnabbt och sen, sen använder man knappt det sen. Utan det, de som marinerar ett tag är de man liksom... ta till hjärtat ordentligt. Ja, och gillar. Ja. Så jag kan visa Madde dig först och ska visa er. Den heter Raisa eller Raisa. Jag vet ju inte hur man uttalar det. Raisa, jag skriver det här. En väldigt enkel klänning. Jättefin. Och jag gillar ju det här med ribb. Mm. Jag faller ofta för det. Och jag tycker om att det är ribb där upp till. För jag tycker om när det smiter åt. Fast det är inte för hårt då. Mm. Och sen så är det en lite vidare kjol. Jag har kollat lite i mönstret på den här. Att man börjar nerifrån och stickar den upp. Och sen när man kommer till när det är dags för ribben. Så tar man in nästan varannan maska runt. Så ganska mycket minskning är det då i livet där. Mm. Och sticka vidare. Ja, jag tycker den är jättesnygg. Den är och jag tror att det kan det vara färgen som har lockat märken? Ja, det är ju faktiskt. Novita Linen Love Garn heter det. Jaha. Ja, så det måste ju vara lin i det här. Ja, låter det låter det ju så. Mm. Ja. Mm. Så den är jag sugen på. Jag vet ju inte om den blir till sommaren. För sen tänker jag lite så här med. Jag tycker om att få sticka upp det garnet som jag har fortfarande. Mm. Så vill jag det. Och jag har ju en del garn till olika projekt. Och sen så var det ju också så att jag fick en födelsedagspresent. Och den kan jag visa också. Mm. Då fick jag ett presentkort på Yll och Tyll. Ja. Och jag har ju mönster på Stockholm. Ja. Sweater, pullover. Pullover heter det, för det är en kofta. Och då köpte jag i Sagers Alpaca 2 i den här petrolfärgen. Och sen fanns det ju ingen som matchade, så det blev riktigt, riktigt. Men det blev den här buteljgröna färgen. Ja, det kan bli jättebra. Men när jag håller dem så här så tänker jag, det kommer sjutton bli bra. Ja, det tror jag också. Ja, och jag är så nyfiken på att göra en provlapp bara för att se hur kommer resultatet att bli. Precis. Ja, precis. Det kommer nog bli jättefint. Mm. Så det kommer jag nog att lägga upp i sommaren då, va? Ja, det är väl de drömmarna liksom som jag har framåt i tiden. Ja, jag har också jättemycket garn som är till specifika projekt. Och det är väl där de här projekten då som får marinera som jag känner att jag vill väldigt, väldigt gärna. Jag har 2023 kommer bli ett sånt sticka till andra år för mig. Ja. För det började ju då med min brorsdotter där. Och sen nu så håller jag på, ni kommer få se det sen, sticka både födelsedagspresent och studentpresent. Och sen har svärmor önskat sig födelsedagspresent som jag inte kommer hinna göra. Men jag tänkte att hon kan ju få det i födelsedagspresent att hon får välja garn. Och sen har jag en väldigt nära vän som fyller väldigt jämnt. så då känner jag att då skulle jag vilja göra någonting till henne också. Och, så att det kommer bli mycket till andra i år. Så därför hinner jag inte med mina egna grejer. Det känns lite stressande. Men jag tänker att det är inte så att jag är i skriande behov av något precis. Nej, så det är bara den där känslan. Det kan ju faktiskt få vänta. Det har jag också tänkt på ibland när jag är väldigt stressad. Vad stressar jag för? Ja, det är ju liksom påhitt från mig allt vad jag ska göra med. Och det finns ingenting som jag måste göra av det egentligen. Nej. Jag kan ju bara skippa alltihop. Ja. Varför stressar jag? Ja. Det är ju dumt. Ja, visst är det dumt. Men då känner man, det är säkert flera av er som kan känna igen sig i det också. Ja, att man bygger upp en massa måste. Ja. Som egentligen inte... Nu har jag ju garnet finnas. Och det ligger där. Och jag skulle ju, jag borde ju verkligen. Ja, och den där borde jag göra färdigt. Ja, och när man plockar efter något garn någonstans så hittar man så bara, åh, här ligger ju det här som jag skulle göra. Så när vi... Så mycket finns det att göra. Ja, men du, vi har nya grejer på oss, både du och jag idag. Ja, vad har du på dig? Jag hade ju inte tänkt ta på mig den här, för att den är något genomskinlig. Ja. Men ni får stå ut med det. Jag tycker att det gör ingenting om man kan ana en BH under en klänning, så jag tycker att det kan... Jag får väl skaffa mig en vinröd BH, eller vad det är för färg på den. Ja, det är klart. Ja. Men det... Om man känner sig mer bekväm med det så ska man göra det. Ja. Det här är ju äntligen Ella Dress eller Snowdrop eller vad det nu heter av Helle i Sage. Jag har gjort färdigt i Sagekalen men jag klarade det på under ett år för att jag såg det nu. Det var under lovet förra året som jag la upp den. Ja. Måste ha varit
Kanske att jag visade den i augustiavsnittet här första gången. Du hade en lång startsträcka innan du la upp den också. Ja, det hade jag. Jag har ju lite motstånd där. Ja. Ja. Mm. jag la ju upp den en gång först och sen repade jag den. Ja. Sen tog det ju en himla tid. Och sen var den ju färdig förra gången. Förutom då att den var ju, alltså den gick ju här då. Mm, mm. Och då tyckte jag att det blev, alltså det krasar och hasar. Ja. Så nu har jag bara virkat här. Så jag har virkat två varv med fastmaskor både här och i armhålen. Den flärpar lite där, men den får nog vara så. Mm. Så det här är min färdiga klänning. Jättefin. Så överdelen och ner hit är ju enligt mönstret ungefär. Mm. För jag räknade om det eftersom att jag har tunnare garn. Mm. Och sen vill jag ha kjolen lite mer klockad så att jag har ju då lagt upp maskor i midjan. Mm. Mm. Oh, wow. Jätteskön. Oh. Den var väldigt varm. Innan idag så har jag haft på mig min silk sweater with stars. Den från Yngling. Mm. Som jag stickade som en klänning. Och nu bytte jag ju till denna. Och denna var mycket varmare fast den är mer luftig. Då är ändå ärmar på din silk. Ja, lite grann här. Ja. Jaha. Det ser man. Ja. Den här är ju stickad i Sjölyckans drömmar. Så det är ull och silkesblandning. Det är jättefin färg. Men jag blev jättenöjd. Den kommer vara superhärlig. Jag tänker att den kommer kunna funka med en långärmad tröja under också sen. Ja. Mm. Så den kan jag ha året om. Ja, det kan du. Mm. Ja. Mm. Härligt. Ja. Då har du ett plagg till dig själv i alla fall. Vad har du på dig då? Jo, nu har jag äntligen midsommarkrans färdig. Och det är Lene Tösti som har gjort den för Järbo och deras kollektion midsommar då. Garnet är Collin och det är både lin och bomull. Det är mest bomull då, 65% bomull och resten lin då. Och färgen heter kräm och det var nog den föreslagna färgen tror jag också. Ja, den är nästan lite rosa nu när jag ser det på dig. Ja, den är ju absolut inte vit i alla fall. Så här blev den när jag blev färdig. Ni som har fint, det var med det, jag har inte tänkt på. Ja, den är jättesnygg, den hålkanten här nere. Först tänkte jag så här att jag skulle göra så att jag la ner den så att det blir uddar så här. Men sen så tyckte jag själv att det här var riktigt jättefint. Snyggt. Ja. Så det blev bra. Vilken sorts midja gjorde du nu då? För det finns väl tre? Ja, det finns tre. En är ju bara rak, en är lite insvängd och en är mycket insvängd. Och jag har den lite insvängd. För jag anser mig själv inte ha en jättemidja. Och jag är jättenöjd med att den blev så. Den blev ju jättebra. Och sist så berättade jag ju om att man börjar att lägga upp provisoriska masker här. Vilket var bra, man stickar en liten del så här först så och en liten del så här först. Och så tar man upp det här och stickar vidare från de maskerna ner och gör likadant där. Och sen sammanfogar man det och stickar ner då. Mm. Det är en jätterolig stickning, men texten är, det är jättemycket att hålla reda på. Jag vet att jag gjorde fel med... Här börjar man ju med ökningar, ska man hålla reda på dem. Och sen så trodde jag att jag skulle börja med ökningarna innan jag liksom skulle, nu ska vi se, innan jag satt ihop det med nästa del här. Men det skulle jag inte i mitt fall, i min storlek då. Då fick jag den ju väldigt lång och djup här nere då, va? Så då, det var ju där jag fick repa. Och sen blev den ju för stor, jag kunde ju inte hålla masktätheten heller. Så jag har ju stickat i extra små stickar i då. Och kunde inte du hålla masktätheten så kommer inte jag klara det heller. Jag stickar ju mycket lösare än vad du. För jag tycker egentligen inte att jag stickar så löst, men det gör jag tydligen i vissa fall då. Det kanske var garnet som gjorde det då. Ja, det kan det vara också. För när det är bomullis det blir ganska stumt också. Då tror jag att jag stickar lösare för att inte få ont i fingret. Ja, så garnet gnager ju mot fingret då. Mm. Men jag är jättenöjd med den och tänker att den här var en rolig stickning. Jag kommer få mycket användning för den. För det ser ut som det kommer bli en varm sommar. Så den kanske till och med blir för varm vissa dagar. Ja, precis. Så. Och jag är faktiskt sugen på att sticka något mer linne ur deras kollektion. Jag är också sugen, men det är många som har stickat det du har nu. Mm. Så jag funderade på om jag skulle sticka något av de andra faktiskt. Jag är jättesugen på den med löven som är lite relief. Ja, den är snygg. Ja.
Så är det den som det går med ränder över sen? Är det den, ja, en annan kanske? Nej, det, den går snett då, ja, på något vis. Mm. Ja, ja, den har jag också tittat på och tycker väldigt mycket om den också. Ja. Mm. Och det var ju, har vi kommit in på både färdiga projekt och vad vi har på oss. Ja. Har du något mer färdigt? Ja, idag har jag ju en hög. Ja, ja, då kan du köra vidare här då. Den här hade jag ju börjat på också förra gången. Det här är ju, jag vet inte hur man säger det, Angerboda sjal av Anna Sjösvärd. Han är lite stor. Jag gjorde tofs där nere i mitten med. Mm. Den här tänkte jag ju då att jag skulle ha på mig när vi har den här Tulseboda-dagen. En grå sjal som man kan knyta så här liksom. Det passar ju jättebra. Så jag tänkte jag skulle ha den liksom så här och knyta den så. Mm. Och ha en vit skjorta under. Mm. Det blir ju bra när man ska dricka brunn. Mm. Det ska vara 25 grader varmt och strålande sol, så vi får väl se. Det kanske är lite svalare på morgonen. Okay. Mm. Mm. Ja. Det här är Anna Sjösvärds mönster. Inga konstigheter, det är en rätt stickad sjal bara. Och jag har stickat den i Lindegarns ren ull. Så det är en grå ull här. Ja, den blev ju mjuk och gosig. Mm. Väldigt liksom så mysig. Mm. Det var ett härligt garn att sticka med faktiskt. Mm. Jag har inte stickat med det innan. Inte jätterivigt, men ändå inte liksom merinomjukt. Mm. Och lite liv i det också, känns det som att det är. Och ett enkelt mönster. Jag tror jag läste mönstret bara precis i början och sen så stickade jag på tills garnet tog slut. Mm. Så att det är ju inte, det är inget avancerat. Men den blir bra. Jag har sett flera som stickar på just den sjalen. Ja, det är en väldigt bra bassjal tror jag. Sådana här som man kan göra många av. Ska jag ta vid? Ja. Yeah. Sist så pratade jag om att jag hade gjort färdigt eller höll på med en present som jag inte visade. Men nu kan jag visa det, för nu har min sambo fyllt år. Ja. Så han fick en ett par raggsockar. Ja. Och det här garnet är ju från Järbo Raggi. Färgen heter 15203. Och det här är en gåva. Vi var ju många som fick en liten gåva från Järbo då för att få prova på deras nya. Jag gillar det här garnet jättemycket för att det är så himla mjukt. Ja, och raggi så, är härligt. Alla raggisotterna gillar jag faktiskt. Och det håller bra i strumporna också. Ja, han har ju inte börjat använda dem än. Men jag har ju ett gammalt nystan raggi från förr så att säga. För det är minst 6 år sedan i alla fall. Mm. Och då var det inte så här mjukt som det här är. Det är stor skillnad på att känna det. Jag tycker om båda. Det är inte så, men det här är väldigt härligt. Och mönstret är ju ett gratis mönster från Järbo. Det är ju bara att söka upp. De har ju raggsockor där. Massor med olika. Och jag tycker de mönstren är jättebra att sticka efter då. Så, nu kanske jag slipper tjata om att han behöver nya sockor till hösten. Men nu vill han ha en ny tröja i merino istället. Ja, det kan bli så. Ja. Vet den här har ni inte sett alls. För den här la jag upp ett tag efter förra podden. Det här är en novice sweater av Petit Knit. Vi ska ju på student nu den 2 juni. Kompisarnas dotter tar studenten. Och jag kände att nej, jag vill nog sticka någonting till henne. Hon sa, måste varit för något år sedan, så sa hon, vet du vad, de vantarna jag fick och det är julklapp. Alltså det är ju säkert när hon var typ 10 eller någonting. De använder jag fortfarande. Och så tänkte jag, oj, här har vi nog en som är lite knitworthy. Och sen så vet jag ju inte hur känslig hon är eller så. Men sen tänker jag, eftersom att Millie då, som är väldigt känslig, kan använda Drops Air. Så jag tänkte fråga om letade, det var jag, så letade jag efter något mönster där jag kunde använda det. Och då hittade jag att det var några som hade stickat Petit Knits novice sweater i Drops Air. Så då blev det det. Och sen har jag provat den på Millie efterhand här så att den ska passa. För hon och Evelina är ungefär lika stora. Så det här är en studentpresent. Vad roligt. Så jag hoppas att hon ska gilla den. Millie säger att hon tror det i alla fall. Mjuk och fluffig. Och jag kände när jag satt och stickade den att jag skulle nog också vilja ha en sån här. För den var jättehärlig.
Ja, det är inga konstigheter. Det är ju bara en tröja med rundökning i oket. Mm. Det är vridna räta. Ja, just det. Sen satte jag, i min lilla, jag brukar inte sätta i min lilla lapp om det inte är ett eget mönster. Det står virkfröken på den. Ja, vad kul. Men sen tänkte jag att det kan vara bra, för den är ju inte, det är inga förkortade varv. Utan nu är det jag som har blockat den så att den ser ut så här. Så tänker jag, efter användning så kommer säkert det här försvinna, och då kan det vara bra att hon har en liten lapp som vet vad som är fram bak. Och sen är det vriden resår här nere också i ärmen. Ja, så den blir nog bra. Tror jag. Och då ska jag ta vid och visa ännu ett projekt då i samma garn. Ja. Eller likadant garn, fast inte samma färg. Nej. Men det kommer du att få se på en liten filmsnutt här. Mm. För den är ju, alltså det var ju mitt äldsta barnbarn som fyllde 12 år. Och jag gjorde ju en typ Harry Potter tröja med ett S då. Ja. Så jag lägger in den här filmsnutten här. Och sen så kanske en bild på när de fick den, när hon hade öppnat den och precis har fått den på sig. Ja. Hon blev glad, kan jag säga. Ja, och då blev ju mormor också glad. Ja. Så. Hur gick det med bokstaven? Broderade du den eller hur gjorde du? Ja, jag broderade den. Ja. I är också eller i något annat? I ett annat. Ja. Mm. Ja, för jag hade ju, inte stickat i drops här förut. Nej, för jag tänker det är ju väldigt mjukt och fluffigt, så jag kände att det skulle vara svårt att sy med det garnet, men det kan jag. Nej, jag hade, jag tror det var från Hanne Falkenberg någon, alltså när man köpte kit från Hanne Falkenberg så fick man ju med sig garn till den största storleken. Ja, precis. Även om man skulle sticka en mindre. Ja. Så jag har ganska mycket garn kvar från projekt där, och där fanns det ett helt svart nystan då som jag broderade med. Och när man sitter nära och ser det här och när man broderar så ser det ju inte bra ut. Nej, ja, jag vet. Men sen när det är färdigt så... Och jag visade Kalle och han tyckte det var snyggt och var klagad över sån. Och sen när jag fick se det lite på håll så tänkte jag, ja, det ser ju bra ut. Ja, precis. Ja, och så får man blocka den lite och sådär. Det är alltid så, man sitter alltid och ser liksom detaljerna på sitt eget. Mm. Mm. Ja. Mm. Ja, ja, men här kommer det kanske en liten snutt då. God morgon. Det är Kristi himmelsfärd idag. En ledig dag mitt i veckan. Och jag håller på och packar och grejar för min sambo jobbar idag för att kunna vara ledig på fredag. Då, för att vi ska kunna åka upp till Norrköping. Och där ska vi tillbringa helgen nu och bland annat så ska vi fira mitt första barnbarn Stina när hon nu snart fyller 12 år. Och då har ju mormor stickat någonting förstås. Och då tänkte jag då spela in det här för att visa er presenten. För den ska ju packas ner i ett paket idag. Och sen så kommer jag inte kunna visa upp den. Jag blev inspirerad av Sara Wallgren, Mrs. Wallgren Makes, när hon en gång, för ganska länge sedan tror jag, stickade en Harry Potter-tröja till en av sina söner. Och då tänkte jag att det skulle jag vilja göra till Stina. Och jag vet att Sara använde sig av ett annat mönster, kanske någon från Petit Knit. Jag letade lite på drops och hittade ett gratis mönster där på en tröja som heter Lala Jumper eller Lala Jumper. Så det laddade jag ner, det där mönstret, och har inte följt det till punkt och pricka. För jag tänkte att halskragen, den ska ha en rullkant. För det vet jag att Sara också pratade om att hon och hennes son hade tittat på bilder på hur det såg ut på filmen och så. Så det köpte jag också. Så jag startade upp med förkortade varv. Och här har vi då tröjan. Den har lite sol här lite i också. Men nej, så jag förkortade varv. Det var inte det jag menade. Jag menar förstås att jag gjorde provisorisk uppläggning, och den uppläggning som passar mig bäst då, som jag har lärt in, det är med virknål. Att jag tar ofta ett
bomullsgarn då, och en sticka och en virknål, och så virkar jag masker runt stickan så att jag får min provisoriska uppläggning. Och sen så följde jag mönstret ganska så bra, trodde jag, ända tills jag hade gjort kroppen klar och skulle börja med ärmarna och upptäckte att jag hade läst fel. Det tror jag att jag har berättat om förut. Så att istället för stickor nummer 5,5 så stickade jag med 6,5 på kroppen. Men när jag tittar på tröjan så tänker jag att ja, den blir kanske lite vidare än vad den här tröjan enligt mönster skulle ha blivit. Men jag tror att tröjan enligt mönster skulle ha varit mer figurnära. Så jag tror inte att det gör någonting att den blev lite vidare. Jag tycker det ser bra ut. Men ärmarna fick då storlek 5,5. Och sen har jag då broderat på ett S. Så här har vi då tröjan. Här uppe har vi halsringningen där jag sen då tog bort den här virkade bomullstråden och virkade räta maskor rakt upp tills jag kände att det blev en liten rullning här då. Ärmarna är ju helt, nästan helt raka, inte riktigt ju. Med en liten mudd på. Och som sagt har jag broderat på S:et i efterhand. Se om man kan få det lite mer helbild. Det blir en jättemjuk och gossig tröja tycker jag. Jag hoppas verkligen att det ska passa. Hon är lite känslig för sticksiga garner och sådär. Det här är Drops Air. Så, och sen så får vi väl gå över då på... Nej, jag var mer färdigt. Oj, jag är ju så här vet ni. Jag fick ju garn över när jag hade gjort Novice sweater. Och damen i fråga som ska ta studenten har ju precis fyllt 19 också. Och vi ska till dem imorgon. Så jag tänkte, ja, måste ha födelsedagspresent. Garn över, jag gör halvvanta till henne. Hon har ju kör ju bil med nu för tiden. Så att tänkte, halvvanta brukar jag tycka om att köra bil med. Mm. Så det blev ett par halvvanta också. Mm. Som då ska bli födelsedagspresent. Mm. Det här är Dröm av Ronja Hakkaletto. Mm. Och det är från Järbos midsommarhäfte det också. Mm. Och jag vet inte riktigt. För att den, enligt mönstret så skulle den stickas i 2 trådar. Lama, vad den heter nu, Järbos. Järbos garn som heter Lama någonting. Om det heter Soft Lama eller Lama Soft, jag vet inte. Det är ju... blandat där. Och jag fick inte ihop det för att jag tänkte att det hade samma sträckning som är. Och så började jag med 2 trådar, då blev det ju superstort. Så det går ju inte, tänkte jag. Så jag vet inte om det... Så jag har gjort den i 1 tråd. Och sen har jag följt mönstret nästan. Mm. Det är rätt mönster på flätorna i alla fall. Ja. Där har jag följt det. Ja. Och sen en liten tumme också. Och sen blev det vriden riså här då och upp till för att kunna matcha då till om hon vill ha dem ihop kanske. Ja, så blev det, tänker jag att det kan passa bra ihop. Mm. Så jag hoppas att hon blir glad för den. Kommer en födelsedagspresent till alldeles strax i nästa omgång. Jaha, men alltså du kanske har fler färdiga. Nej, nu är det klart. Alltså jag är ju så van vid att det är alltid jag som har för mycket. Ja. Så att det tänkte jag ju att det hade jag ju den här gången. Ja. Jag har ju inte så många färdiga egentligen den här gången. Nej. Alltså den här hade ju 2 rader virkad kant och en här och en där. Sen var den ju klar. Det var ju gjort på en halvtimme. Så att det var. Ja. Men jag har ju stickat en hel tröja faktiskt. Ja, så hamnar man ju också i ibland att man har haft så många halvfärdiga. Ja, alltså, precis. Så det är mycket som blir klart samtidigt. Ja. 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 Ja, men vad säger du? Ska vi... Ska vi köra lite designspaning kanske? Ja, det tycker jag. Ja. Det var ju så här att jag... tänkte att det skulle vara roligt att göra något lite annorlunda. Så att i min första ledtråd till den här designspaningen så satte jag fram en, måste jag dubbelkolla, men visst var det väl den svenska flaggan. Sen skrev jag då lite, tänkte jag, ska det bli spännande att se hur många som läser texten här nu.
så skrev jag ju också då att den sista designspaningen nu för våren kommer bli lite annorlunda. För det här är inte en person som designar stickmönster eller virkmönster. Utan det här är en person som designar någonting helt annat som ändå är väldigt relevant för stickare och virkare. Mm. Och då kommer den här personen från Sverige. Andra ledtråden var en bild med massa olika färger. För att färg är ju verkligen den här personen. Ja, men då fattar jag den. För då tänkte jag att det är gällande the bag här. Då är rätt lapp på lapp och ja, så där tänkte ja, jag då. Ja. Mm. Jag fick ju många bra gissningar hela tiden. Och sen så blev det då Dalarnas landskapsvapen på en flagga. Jaha, var det det då? För att den här kvinnan, ska vi väl säga då, kommer från Dalarna. Och sen blev det då en liten rebus på slutet. Ja. Så då gällde det ju att klura ut då att det skulle vara fru Fjällman. Till och med jag lyckades lösa det. Ja, precis. Och det var ju så här, när vi var på Hemstickat i Vadköping så var ju fru Fjällman där och sålde garnar. Och jag är väl egentligen inte någon stor konsument av handfärgat garn. Det är väldigt, väldigt sällan jag använder det faktiskt. Utan jag stickar ju oftast i ren ull i en färg. Och det är väldigt sällan som jag unnar mig att köpa någonting handfärgat överhuvudtaget. Men just den här dagen när vi stod där så hade ju jag och... vad heter hon? Ah, som vi bodde hos. Jaha, Svana. Svana, ja, förlåt. Så jag och namn, herregud. Mm. Jag och Svana hade ju diskuterat innan att just färgen lila var en färg som vi liksom hade svårt att få in i stickningen och inte riktigt liksom kom överens med. Och då kände jag att nej, men jag kan ju inte säga att jag älskar alla färger om jag inte använder lila någon gång. Mm. Och då kände jag att jag ett strumpgarn i lila. Det är ju ett bra ställe att börja på. Mm. Och då gick jag ju förbi hos fru Fjällman och kände att men det här är ju väl bra. Jag skulle nog aldrig sticka en tröja i den här. Men en strumpa går ju jättebra. Mm. Så då köpte jag ju det här garnet som heter... Den heter Purple Swirl. Och det är ju då hennes merinosock. Och när jag stod där och tittade på alla hennes helt fantastiska garner. Alltså de är ju så vackra. Man vill ju ta med varenda garnnystan hem. Mm. Även om det kanske är färger som man inte liksom har som favoritfärg eller så. Mm. Så tänkte jag att men här, hon är ju också en designer. Mm. Hon designar ju också saker som har med, alltså som är till oss. Som sticker och virkar. Mm. Så jag tog kontakt med henne och frågade om hon skulle kunna tänka sig att ställa upp. Men gjorde du det efter vi hade varit i Örebro? Efter vi hade varit i Örebro. Jag tänkte du kanske hade en massa hemligheter redan nej, där. Nej, nej, det var då jag kom på det. Ja. Att jag ska minsann ta kontakt med henne. Ja. Så det gjorde jag. Hon ville ju jättegärna ställa upp och svara på frågor. Mm. Så, vem är då fru Fjällman? Jo, hon heter Helena och hon är 41 år. Hon är uppväxt i Säter, men bor nu sedan 20 år i Avesta. Så hon har hållit sig i Dalarna hela sitt liv. Hon har en man som heter Andreas och två barn, Edvin och Elvira. Hon har arbetat som ekonom i över 20 år. Och 17 år har hon varit ekonomichef. Stickat har hon gjort i nästan hela sitt liv. Hon lärde sig att sticka när hon var 6 år gammal av sin mormor. Och sen dess har hon stickat till och från. Ungefär samma visa som jag har. Och jag har en jättefin bild här på Helena som vi kan lägga in också. Så vi får se hur hon ser ut. För oss som inte har träffat henne, eller för er som inte har träffat henne. Det här med garnfärgande, det började som en hobby. Och sen gick det lite överstyr, säger hon. Det började alltså som en hobby och hon färgade ju garn till sig själv. Men upptäckte att det var så himla roligt att leka med färger och plocka fram olika mönster på garner och så. Så att till slut så hade hon ju så mycket garn så hon kunde ju inte använda det själv. Nej.
Och hon säger själv också att när hon väljer färg och garn till tröjor och koftprojekt eller större projekt, mm, så säger hon att hon liksom är lite, hon är lite konservativ. Hon vill ha lite, ja, ska man säga, lite milda färger. Mm. Medan när hon då färgade garn och lekte med de färgerna så, så kunde det ju bli liksom lite, lite så här, mm, med massa olika färger i och så. Mm. Och då började hon sälja sina garner på Instagram för att kunna fortsätta färga då. Och inte drunkna i garn hemma. Och på den vägen var det. Efter ett tag så startade hon sin e-handel, frufjellman.se. Och på den vägen är det. Nu är det, har hon det som sitt företag och hon arbetar nästan enbart med att färga garn och sälja. Mm. Och hon säger också att hon innan dess så har hon drivit företag i 13 år ungefär, en redovisningsbyrå. Och det gjorde ju att biten att driva eget företag var ju inte nytt, utan hon hade ju koll på mycket av det här med olika bestämmelser och hur man sköter ekonomin och såklart. Mm. När hon då är ekonom så har hon ju absolut koll på det. Mm. Och det då, menar hon på, gjorde ju steget lättare att ta, eftersom att hon behövde inte lära sig allt det där runt omkring, för det kunde hon redan. Mm. Hennes man driver också eget företag, så tillsammans så har de ju kunskapen som behövs. Så det var bara att starta igång. Det, hela resan började med att hon började färga sitt eget kök. Men hon växte ju ganska snabbt ur köket. Det blev ohållbart att, att ha kvar det så. Och då byggde de en studio i hennes garage, eller deras garage. Och det är numera hennes favoritplats i huset. Ja, det är inte alla som älskar att vara sitt garage. Nej, precis. Men hur går det till då? När man liksom, hur kommer man på att man kan få ett garn och se ut så här? Alltså, det känns som att om jag skulle prova att färga garn så skulle det inte bli så här. Det vet jag inte, för jag har aldrig provat. Nej. Men det här är ju jättevackert. Ja. Och hur kommer man på hur man ska göra och så här? Så att, då säger hon att det kan bli, se lite olika ut. Ibland så har hon en idé när hon ställer sig vid färgrytorna. Mm. Och försöker då genomföra den idén så gott det går. Och ibland så låter hon inspirationen komma just precis när hon står där. Mm. Och saker som inspirerar Helena är saker som hon ser på TV. Vad hon upplever i naturen eller läser i en bok. Och det kan ploppa upp idéer när och där hon minst anar det. Och så är det nog när man liksom besöker platser och tänker om man arbetar med färg och att kombinera färger, så lägger man nog märke till det mycket mer än vad, än vad jag gör till exempel. Som, jag tänker ju inte så mycket på vad det är för färg på saker. Men man gör nog det om man har det som, som yrke. Det tror jag. Ja. Man förfinar det. Ja, precis. Favoritfärgen, som hon säger då med ett litet skratt, som de flesta har förstått, är rosa. Mm-hmm. Hon dras till rosa igen och igen och igen. Mm-hmm. En färg som har vuxit på henne är grönt. Grönt hade hon tidigare svårt för, men hon tycker mer och mer om det. Tycker jag låter perfekt. Ja, precis. Och blått är en annan favorit. Mm. Mm. Just när det gäller det här med hur väljer man vilka garnbaser man ska färga på, så känner Helena att det hon säljer, det ska vara saker som hon tycker om och som hon själv skulle vilja använda. Det kanske inte är så här att just den färgkombinationen är någonting hon skulle vilja ha en tröja av eller så. Men hon ska ändå alltid tycka om det. Och då gör det ju också att garnbaserna hon väljer, då är hon väldigt noga när hon väljer dem. För att det ska vara garn som hon själv tycker om, som hon kan stå för. Och hon säger att hon har generellt svårt för rivigt garn. Och dras ju då mycket till merinogarner. Och det ser man ju också när man tittar i på hennes garner. Hon färgar aldrig någonting som hon inte själv tycker om då. Eller som hon tycker är ofint. För hon känner att hon vill stå för det hon har gjort. Mm. Det kan ju... och sen säger hon det här då med att hon gärna vill ha
kalla sig för en tråkig person. När hon väljer garn till tröjprojekt eller koffprojekt eller så. För då dras hon till grått och rosa, då gissar jag på. Men hon älskar färg. Hon älskar att liksom utforska färger och hur de blir tillsammans och så. Det får hon ju utlopp i då, i det här garnfärgandet som hon gör. Mm. Så det är där hon leker med färgerna. Mm. Hon stickar också gärna galna sockor och då får hon utlopp för färgkärleken där också. De baserna hon har att färga på, det är ju några stycken. Jag har en bild här som ni också kan få se som kommer från hemsidan. Mm. Hon säger ju också själv att hon kanske egentligen färgar på fler baser än vad som är försvarbart för en liten e-shop. Men hon tycker att det är roligt att testa nytt och se hur tar garnet färg i de olika blandningarna som finns. Men det är ju framförallt merinon som har hennes hjärta. Och det är ju absolut inte stickigt på något vis. Ska vi se. Ja, och då har hon ju olika färgställningar som till exempel den här Purple Swirl. Då, den finns ju på olika baser och då kan den ju se lite olika ut beroende på vad det är för uppbyggnad av garnet. Och hon letar liksom efter olika baser som hon tycker verkar spännande. Så tar hon hem dem och testar för att se. Fungerar det här? Tycker jag om hur det blir? Och kanske sticker upp en bit också för att se hur det blir när det är stickat. Mm. Hon säger också att hon är rätt petig när det gäller vad hon plockar hem och vad hon använder sig av och vad hon sen säljer. Och det är självklart, det ska man ju vara. Mm. För det ska ju vara någonting som man själv kan stå för, som man själv tycker om. Mm. Ja. Och också vill hon också gärna lyfta det här att det finns ju också ett miljötänk i det här. Att man tänker på vad man gör när man färgar. Hon berättar att vattnet som hon använder, det återvinner hon hela tiden. Jag har en bild på det här, den har jag inte så jag kan visa dig igen, men ni andra kan få se den. Mm. För ibland kan det vara så här att när man har lagt ner garn då i ett bad och sen plockar upp det när det har dratt till sig all färg och blivit mättad, så kan det finnas lite färg kvar. Mm. Och då kan man ju inte använda det vattnet och färga igen, så då får man ju antingen då hälla ut det. Mm. Men då är ju det vill inte Helena, utan hon vill kunna använda vattnet igen och igen för att inte slösa. Mm. Och då använder man en ofärgad härva som man helt enkelt lägger ner i det här badet med lite färg över. Och så får den dra åt sig den färgen. Mm. Och när den har gjort det, då är vattnet klart igen och då kan man återanvända det till andra garner eller andra färgbad sen då. Mm. Och de här härvorna som hon använder för att suga upp restfärger, när de känns färdiga så använder hon dem och säljer dem som en one of a kind eller kanske nystar upp det i minihärvor. Mm. Så man kan använda, är det sockorn kan man använda det kanske till häl och tå och så här. Ja. Så det här är ju garner som inte finns sen då, utan det finns bara den här. Ja, och det blir ju olika varje gång, det blir ju aldrig samma. Nej. Men det är ju ett bra sätt att tänka på miljön, utan jag gissar på att hon behöver fylla på vatten ibland för att det avdunstar väl. Men just att man återanvänder det för att man ska tänka på att inte hälla ut färgerna heller, såklart. Nej. De garner som hon är mest nöjd med, det är ju då merino sock. Den har hängt med längst och hon är väldigt nöjd med den. Hon gillar allt med den. Den tar specklor helt fantastiskt och den är mjuk och skön och sockorna håller bra över tid. Det var ju bra, för nu är det första gången jag testar det här, så det är ju skönt att höra att de kommer hålla sockorna. Och när det gäller hennes olika färgställningar så har hon jättesvårt att välja en favorit, för att hon gillar ju såklart allihopa. Alla har något speciellt. Ibland kan det vara så här att när man testar nya saker och försöker få ihop nya färgställningar, att man testar och känner att det här fungerar inte riktigt, det här håller inte, det känns inte riktigt bra. Då brukar hon färga över. Man kan alltid addera mer färg till ett garn.
Och de här garnerna som blir då brukar ofta bli såna här one of a kind, så att det kanske bara finns en eller ett par stycken av dem. Och då kan hon ju sälja dem också. Då behöver hon inte heller skriva ner receptet, utan det hon brukar skriva ner då är att hon funderar på vad kan ha blivit fel här. Vad var det som gjorde att jag inte blev riktigt nöjd, och hur ska jag då tänka nästa gång och prova igen. Man får inte vara rädd för att misslyckas när man arbetar med färggarn, säger hon. Utan det, och det är klart, så är det ju. Du måste ju säkert prova. Det är väl det som jag då kanske, det är det som håller mig tillbaka. Vi har ju pratat om att färga garn, men, men jag är kanske lite rädd för att misslyckas. Annars när det gäller handarbete, så just nu så är det stickningen som ligger henne närmast om hjärtat. Hon har både virkat och broderat, men det var länge sedan nu. Hon berättar att hon skulle vilja lära sig att spinna och färga ull som man kan spinna. Men det, så långt har hon inte kommit än, utan det är en längtan som finns. Om man tittar in på frufjellman.se på hennes hemsida, så kan man ju då förutom alla de här fantastiska fina garnerna också då få se ett hemligt månadsgarn som man kan vara med i. Så då får man ett garn i månaden och vet inte hur det ser ut. Hon har julkalendrar, tror, nu är jag inte helt hundra, men jag tror att hon har en sån vanlig med mini, men också en med lite större nystan i. Någonting som jag tyckte var väldigt, väldigt trevligt på hennes hemsida är att det finns inspiration. Så där kan du då, där har Helena lagt in, om någon då har stickat en tröja till exempel, så antar jag att hon har frågat personen i fråga. Och lägger upp då bilder, och det tycker jag är superbra, för att jag vet inte, det är väl lite det som håller mig tillbaka också, att jag känner att om jag har ett sånt här garn, så vet inte jag hur det ser ut om jag skulle köpa det och sticka det till i en tröja. Och där kan man ju se det då. Så det tycker jag är en jättebra grej att det finns. På Instagram så kan man också då varje fredag shoppa fredagsgarn. Och då blev det ju lite så nu då när jag jag fastnade ju lite för hennes garn när jag köpte det första lila. Och sen veckan efter vi hade kommit hem från Norrköping så la hon ju ut fredagsgarn. Och då var jag tvungen att haffa två här och där. Så då köpte jag den här. Den här heter Pixie. Och det är merino sock också. Jag tänkte ju att jag skulle försöka sticka en socka i månaden då. Ju i det här som Rätt Avig 66 har. Och sen den här Blueberry Swirl. Som också är på merino sock. Så jag har minsann shoppat handfärgat garn. Jag som inte brukar göra det. Men tyckte de här var jättefina. Så det här ska vi i några strumpor sen framöver. De är ju så vackra som de är. De är ju det. Alltså det är ju liksom... och då blir jag blir lite som Helena då, att jag... jag brukar ju sticka färgglatt annars också, men just strumpor kanske kan få vara lite extra färgglada. Ja, det var nog det jag hade. Vänta, jag måste bara bläddra igenom mina papper här. Fru Fjällman heter ju Fru Fjällman på Instagram också. Så där hittar ni henne med. Så har ni inte upptäckt henne innan, så in och kika. För det är ju, finns fantastiskt mycket fint att titta på det. Hoppas att ni gillade en liten annorlunda designspaning. Ja, jag tyckte det skulle vara jättespännande när jag förstod att det var fru Fjällman du skulle prata om. Det är jättekul att veta lite om personen bakom. Sådana som man liksom möter på Instagram och så hela tiden. Det är ju det. Och jag menar, det är ju, det här är ju designat. Alltså det är ju en design som ligger bakom det här. Det är ju inte så att det bara är kladda på och så blir det så här bra. Jag kan tänka mig att den här perioden som hon hade när hon färgade som hobby, att det var väldigt nyttigt och att man lär sig mycket då. Jo, det tror jag är det som håller mig tillbaka med att jag inte har färgat garn på egen hand. Jag kanske har varit med när någon annan har hållit i trådarna lite mer. Men när man är nybörjare så är det mycket svårare att ta sig för det första gången. Jag har ju färgat med blåbärsris faktiskt.
Ja. Men då blir det ju liksom, det blir ju en enhetlig färg. Det blir ju inte, det blir inte det här snygga då. Nej, nej, nej. Så att, Ja, kul. Tack. Det var det. Ja. Ja, ska vi ta en liten paus kanske, eller? Eller ska vi dra ja, på? Ja, eller så drar vi på tills på vi märker att kameran reagerar helt enkelt, så får vi se. Ja. Men, du, leder du ligan med pågående också, eller? Det vet jag inte. Jag kanske ska nämna också att den här som jag viftar med här, den fina strumpan av fru Fjällman gav, det här är, vad är det för månad? Maj. Det här är majhälen hos Rätt av 66. Det ser väldigt konstigt ut om jag får säga vad jag 12 hälar på ett år. Det finns en anledning till att det bara är en strumpa. För att det här fungerar inte för mig. Nej. Det här kallas för diamanthäl. Jag har sett nu att det är flera stycken där det inte fungerar. Min häl blev väldigt, väldigt liten. Jag har följt anteckningarna som hon gjorde. Och den passar ju på min häl. Hälen är inget problem. Hälen tycker jag är jättefin. Men sättet den stickas på gör att det byggs väldigt mycket tyg på ovansidan av foten. Vilket gör att det blir liksom väckigt här. Och det vill inte jag ha. Jag tycker inte det är snyggt. Så den här sockan ska jag repa. Ja. Det blir ingen majsocka för mig. Utan jag kommer hoppa på juni istället. Så det här lila, fina, vackra garnet kommer få bli en julisocka istället. Junisocka menar jag. Det är ju bättre istället. Att du använder det där vackra garnet till något du kan använda. Det är ju jätteroligt att prova på de här 12 olika hälarna. Och den här hälen passar inte mig. Och då vet jag det. Då har du provat. Då har jag testat det. Det var väldigt roligt att sticka. Alltså när jag gjorde den så tänkte jag, wow, det här kommer bli min nya favorit här. Men när jag provade strumpan sen så bara, nej. Det gick inte. Det var kul att se den också. Men jag satt och tittade på den. Det ser ju jätteroligt den. Ut när man har den så här. Liksom. En liten blupp. Om du stoppar in det så får man ju nästan associationer till något annat. Jag ska inte säga till vad. Det kan man nästan se att det fungerar inte. Nej, och den kanske fungerar för de som har högre brister än vad jag har. Det vet jag inte. På en del så sitter den kanske bra. På mig gjorde den inte det. Så tyvärr så blir den repad. Och jag vet ju så fröken Skog också. Ja, det var samma sak för henne. Men hennes häl hade ju blivit lite större än min i alla fall. Men jag vet inte. Och därmed så har skärmen mörknat. Ja, nej. Precis. Så att nu kommer vi att göra ett klipp här i filmen. Och så kommer vi tillbaka alldeles strax. Och då ska vi fika lite här och koppla av och svalna av. Både kameran och dig. Så. Ja. Okej, då har vi kommit till pågående med det. Ja, det har vi. Men då har vi något på gång nu, va? Ja, det har jag. Det finns någonting ni inte har sett innan i alla fall. Men vi räknade och du fick börja. Ja, det gjorde vi. Och det är ju, för jag har ju en sån här långkörare först då, ni vet. Jag ska bara visa. Precis. Ni vet, Chiara, Marie Golin. Sist så hade jag kommit till midjan. Och nu är jag uppe i värmhålen då. Så. Alltså den blir ju helt ljuvlig. Wow. Jag har 1 centimeter kvar tills jag ska ta för ärmhålet. Och sen ska jag ju sticka vidare uppåt då. Och då, då är det ju dags att tänka till. För då står det ju så här att sticka framstycket 20 varv mindre än bakstycket. Och då, eftersom jag stickar runt så måste jag på något vis mäta hur mycket 20 varv. Så jag får tänka i centimeter istället då. Men det är njutbart och så, fast det börjar bli ganska tungt. Och det är lite jobbigt att få maskerna och komma runt på varvet också. Så att det är inte varje dag jag stickar på den precis, det kan jag säga då. Utan det är lite när lusten faller på. Och sen har det kommit lite andra saker emellan. Sådär. Och jag har ju ingen bråttom med den. Jag har ju aldrig varit med om. Nej. Nej, men det skulle ju vara en njutstickning som skulle få ta lång tid. Den känner jag mig aldrig stressad över. Nej. Nej, men det var nog för att du gick in med det från början. Att det här är någonting som jag ska ha länge och njuta av. Jag tror det. Ska jag ta ett här? Jag höll ju då på med ett helt set här nu då till Evelina. Så jag hade ju mer garn över när halvvantarna var klar.
Klara. Nu är mitt i ett varv. Jag satt och stickade när vi fikade. Mm. Det här är början på en Winter Smiles hat. Det är från Drops. För att jag stickar ju den här också då i Drops Air. Och då tänkte jag åka, leta upp på Reverie. Hålla på och leta efter en hat. Eller hat. Mm. En mössa som funkar. Så jag gick in på Drops hemsida och tänkte, den här blir bra. Det är bara enkel. Av i rätt. Nu gör jag inte den här vriden, för jag orkar inte det. Nej. Utan det är bara vanlig. För jag tänker att den är inte närheten av det andra ändå. Så. Nej. Den ska vara klar till imorgon. Ja. Så nu får jag sätta fart. Ja, det får du göra. Men vad duktig du är på att använda upp garnet, tycker jag. Ja, sen, vet inte hur jag tänkte när jag köpte garnet, för jag har ännu mer garn kvar. Ja, okej. Så det får väl bli någonting till. Ja. Men Mille gillar ju garnet också, så det får kanske bli en mössa till henne med. Ja, men det är ju bra. Ja. Ja, min nästa har jag också visat. Det är ju pärltröjan som jag repade upp. Nu har jag gjort ett bakstycke. Ja, kolla. Ja, och det här ska ju jag sen blocka i delar först innan jag syr ihop det då, med tanke. Och sen så i den här fina stickväskan eller påsen eller vad man säger som vi fick av Nina ju. Så har jag, ja, det är bara en början på framsticket då. Så. Ja. För det får också bli lite, den är inte heller bråttom med. Nej, den bara tar fram lite då. Det är ju då. En sån bonusstickning. Där ja. Vad var det? Jag läste någonstans där det stod så här att andra gången du stickar plagget, alltså när man har repat upp det och stickar det andra gången, då är ju garnet gratis. Precis, nu är det gratis. Ja, så det är en gratis stickning. Ja. Så det behöver vi inte ha så bråttom med heller. Nej. Den här visade jag ju också förra gången. Jag började ju på en humle sweater light till av Anneli Power of Wool. Och jag höll ju på med, jag var mitt i spetsmönstret här förra gången. Nu är spetsen färdig, men jag har inte riktigt tagit av för ärmarna ännu. Men det gör jag snart. Den har hamnat lite i skymundan den här också. Fått några varv på sig. Så den hänger i fortfarande. Det är Rauma Finull här i det lite grå-rosa-aktiga. Och det ljusgrå är dansk pälsull. Köpt på Ylotyl. Så den det är inte en tröja som jag kommer använda nu i det närmsta, tror jag. Så att den har inte heller någon bråska med. Det här är ren sån njutning också. Ja, jag älskar garnet. Jag tittade på Hemstickat podcast igår. Ja. Och Anneli då, som är designer till den då, hon håller ju på med en sommartröja ja, nu. Ja, den är ju fin. Och den blev jag förälskad i, så då skrev jag som kommentar att har hon inte fullt redan som teststickare så har hon en som, då räckte ju handen till det. Ja, eller kanske jag med skulle göra det med. Jag skulle ju inte teststicka i år då, det var ju ett löfte. Ja, det kan vi ju säga att det inte höll då, för det kommer ni få se strax. Vi hittar på så mycket saker. Ja, så då kan jag ju lika väl kanske anmäla mig till Anneli också. Ja, precis. Det var ju kul, gjorde vi något tillsammans igen ju. Ja. Ja. Sen har jag lagt upp något som ni inte har sett. Ja, det såg jag en glimt av någonstans. Har du fotat lite hörna om den möjligtvis? Ja, eller? Det kan jag ha gjort. Ja. Det här är Gaudi. Och det är av Marianne Isager. Och det är ju från hennes bok Ett strickeliv. Och det är bok nummer ett, för det kommer ju att komma fler böcker. Ja. Det handlar ju om hennes liv som stickare och designer då. Men också finns det ju ett antal mönster i den. En del är äldre versioner som hon har poppat upp, och så är det lite nya också. Ja. Det här är, nu ska vi se, alpaka 1 tror jag det är, för nu har jag lagt ett papper över mitt fina papper här. Ja, just det, alpaka 1, och färgen heter E7S, och sen är det då tweed, och det är också Isager då, eller Isager som de säger. Så man stickar med två trådar. Jag tror att det stickor 4, 4,5 någonting jag jobbar på. 4,5 kan det nog vara till och med. Ja, det kan det nog vara. Ja. Fint det var liksom med de här, att det liksom blir så små. Ja. De måste kalla det. Nej, men det blir ju fördjupningar i och med att man jobbar med räta och aviga masker då. Ja.
Och sen ska jag göra trekvartsärmar. För att den här är ju också tänkt som en lite somrig tröja. Ja, det var väldigt, blev väldigt skönt tyg. Och jag har ju provat den, för jag tänkte först när jag såg halskanten, hur kommer den här halskanten att se ut? Ja, det ska jättebra. Inte göra något mer där när det ska vara så. Ja, ja, men den blev jättebra när den kom på. Ja. Sen ska man ju blocka den, men inte så man plattar till det här, utan det här ska ju liksom synas lite då. Men jag kan säga att jag har haft problem. Kan du gissa varför? Det vet ju i sagor och mönster. Det kanske inte stod riktigt precis exakt hur du skulle göra. Nej. Dels så är det ju språkförbistring. Det är ju jag som får ta på mig. Jag har ett danskt mönster. Så det första jag gjorde i början, när ni vet vid en halsringning, så ska man ju öka. Och då är det så att mönstret är upplagt så man... Alltså man delar in det så att det egentligen är 12 partier, tror jag. Men första beskrivningen är för 2 partier, så det blir ju 6 omgångar. Och då tror ju jag att jag ska sticka samma sak 6 omgångar. Men det står att jag ska sticka 6 varv till. Fast jag har ju tolkat det som 6 omgångar på ett varv. Så ni kan ju tänka, jag har ju ökat och ökat och ökat. Och sen när jag kommer ner i texten så står det att jag ska ha kommit till 12 centimeter eller något, vad det nu var. Men det hade ju inte jag. Jag var ju långt därifrån. Då bara stickar jag rakt. Och så under tiden jag stickar så tänker jag, det är något som inte stämmer här alltså. Och så skriver jag till dem om det. Men jag fick inget direkt svar. Och det var väl för jag kanske skrev på en fredag eller så. Så att, men under tiden så kom jag ju på. Men gud, det är ju jag som har tänkt fel. Så då fick jag ihop det. Så det var ju ingen felskrivning. Men sen finns det då 2 diagram för det här. Ett där man påbörjar och ett hur avslutningen ska vara. Och där har jag varit i kontakt. Och jag fick leta upp. Det gick inte att förstå det. Jag kunde inte det. Hur jag skulle fortsätta få till det. Och jag har varit och snackat med andra danska kvinnor som har stickat den här. Och alla har haft problem med diagrammet. Så jag var inte ensam. Och har kämpat med sin Gaudi. Så jag skrev till Isager igen. Och talade om att jag löst första problemet. Men nu har jag ett nytt problem. Och då var hon så vänlig och snäll. Och skickade ett... nedtecknat fortsättningsmönster för precis min storlek, för jag stickade i storlek small och hur många masker jag hade, så hade hon kryssat då, så jag bara kunde men då kunde jag se, där är jag och så ska jag göra, och då hittade jag ju lösningen då, istället för att jag skulle gissa mig till och hitta på ett eget mönster så då blev det ju roligt igen. Då blev jag glad. Men sen fick jag ju huvudbry nu när jag då ska fortsätta med mönstret på armarna med. Ska det vara hela vägen? Nej, det ska bara vara en liten bit och sen är det slätstickning. Men jag tror att jag har hittat rätt nu. Och så ska det ju minskas där. Men de som jag har snackat med har ju sagt olika till mig. Observera att du ska fortsätta öka på ärmarna. Men det ska jag inte. Nej. Nej, då tänkte jag, det är en till som har läst mönstret. Som har läst fel. Så att det som såg ut att vara jättelätt var ganska svårt egentligen. Men det kommer nog bli jättebra. Jag tycker mycket om den. Så att Marianne Isager är en fantastisk designer. Det är väldigt vackra plagg när de är färdiga sen. Verkligen. Och garnet är helt underbart. Ibland kan det ju vara skönt också att stickningen blir lite liten utmaning också. Ja, det kan ju visa. Det får inte vara för stor utmaning, för då kanske man gör. Nej, det var nästan. Här finns en ritning på den då, så kan ni få en bild av. Det är ju ingen bild, men ni kan väl ändå tänka. Så förhoppningsvis så kanske den är färdig nästa gång, om jag orkar hålla på med ärmarna här nu då. Vi får se. Ja, den här har ni sett innan också. Det här är min Astoria. Förra gången hade jag stickat färdigt kroppen och bara att sticka på en ärm. Ja, just det. Idag är den lite mindre. Jaha. Alltså, jag vet att jag... Har du repat allt det där? Ja. Jag vet att jag pratade om det förra avsnittet, att jag hade haft problem när jag började, för att det är ju vriden resår. Och jag ville göra en vanlig polokrage som man bara viker ner. Just det, och då betyder det att då måste jag ju göra vridna aviga också. Jag måste vrida både aviga och räta. Och så hade jag haft lite problem med det i början, för mina aviga blev inte vridna av någon konstig anledning.
Och sen lyckas jag få till det. Mm. Men då om man vek ner det, då var det ju den delen där det var, inte var vridna aviga. Eller då blir ju räta då på den här sidan. Och så tänkte jag, det får vara. Ja, det struntar jag där då. Det får vara så. Men sen hade jag ju blockat den för att jag ville kolla längden. För den här är ju stickad med slätstickade varv. Och sen är den ju stickad med, så det är ju slätsidan, alltså avbit. Eller vad man ska säga. Det är ju ränder på. Det gör ju att det blir som en resår egentligen på det hållet. Och då blockade jag den bara för att se hur lång den var. Hur lång jag skulle göra resåren. Och då var den ju lite trång även i halsen. Jaha. Och då tänkte jag att det går säkert att blocka ut om man gör det. Och då, alltså, när jag blockade den igen. Mm. Och sen satt jag och stickade på armen och så kände jag att nej, det kändes inte bra. Nej. Så här är min med jättebollen. Och så där, sen gjorde jag så här, så fort jag hade repat den så började jag igen. För att jag vill ha tröjan. Mönstret är det absolut inget fel på. Det här det är fel. Och jag tycker att det blir jättesnyggt i det här garnet. Så att den ska hända. Ja. Jag ser du att tre sticker? Ja, det är Shaigo bambu. Ja, gillar du dem? Det är de som snurrar. Ja, de. Ja, jag gillar dem rätt så bra. Det är ju en vanlig plastkabel. Ja, jag föredrar ju faktiskt de här kablarna som har en metalltråd i sig. Ja, för att den här kan bli lite sådär snurrig. Mm. Det kan hända också att de låter. Jag vet inte om det är de här. Jag har ett par till. Mm. Det ena paret gnisslar när man sticker med det. Så man får inte, oj. Det är för det stora nistanet. Det var nog inte de här. Det är nog det andra paret jag har som gnisslar. Men ja, jag gillar dem. Man sliter nog dem ganska snabbt dock. Jag har inte haft dem här sådär i superlänge. Men den vill inte fokusera på dem. Nej, det går inte att se. Jag vet inte om du ska gå mot så kanske. Ja. Ser ni att tipparna liksom är lite knöliga. Så man sliter nog. De är ju väldigt, väldigt spetsiga. Ja. Men man sliter nog spetsarna väldigt snabbt tyvärr. De kostar ju en del att köpa. Så att, nej, jag föredrar nog faktiskt Shaigos metallstickor. Okej. Sen så har jag lagt upp ännu ett nytt projekt sen sist. Och det är en ny fjäderlätt sweater. Och då var det så här att vår kära vän Svana, hon la ut en bild, det var innan Örebro och allt det här. Hon la ut en bild på en fjäderlätt som hon stickade i Hon har ju stickat en hel hög. En hel hög, så hon är ju mästare på dem. Ja. Men hon stickade den i Plötilopi tillsammans med en tråd mohair. Och jag blev stört förälskad. Ibland vet ni så ser man bara en bild och bara tänker, jag måste bara. Och så skriv... Ni vet att det har varit ganska svårt med istex-garner att få tag på det. Plötilopi och Letlopi och de här. Det har inte funnits så mycket att få tag på i Sverige. Precis. Så Svana var snäll och hjälpte mig att få tag på den färgen som jag ville ha då. Den heter Dark Amber Heather i Plötilopi då. Jag tycker den är så vacker. Ja, den är fantastiskt vacker. Och sen så via nätet, och det är ju inte alltid så lätt att beställa, så blev det den här då. Och det är Tilia från Phil Colana då. Och den heter Madeira Rose. Och det är 361. Jag blev lite besviken först, för de är ju lite udda. Ja, men den färgen finns ju liksom faktiskt med i Plötilopi också. Det. Ja. Men sen när man ser tröjan så tycker jag att det blir bra. Det blir jättevackert. Ja, jag har, oj vad det är mycket trådar här nu. Jag har ju gjort ena armen då, jag har gjort kroppen. Och eftersom jag har gjort en tidigare så kunde jag ju bara räkna, för stickfastheten blev densamma som när jag... stickade ju ullcentrums tretrådiga var det. Så det blev motsvarande. Så det var bara att räkna hur många flätor gjorde jag och så. Och även på ärmen.
Och det är ajkor på den ner till, både på ärmen och ner till på kanten där. Och det trivs jag med. Jag har använt min fjäderlätt, den andra sweaten, jättemycket. Ja, jag också. Så den här blir ju nästan likadan som min orange. Ja, det blir det. Ja. Ja. Snygg och jättemysig. Och jag bara längtar efter att få blöta upp den och liksom få se den färdig. För den här kommer ju verkligen att blåa upp. Det är bra när det är 25 plus grader. Ja, Och designern till fjäderlätt är ju Garnfru. Mm. Hon heter Helene Olsson då. Mm. Och det är väl ingen som har missat henne nu, tror jag. Hon har gjort många olika varianter utav fjäderlätt. Ja, nu kommer hon ju med sommarversioner också. Mm. Eller den heter ju inte fjäderlätt, den heter Singoalla. Var det Singoalla? Och sen så skulle det komma en som inte var fläte på också. Som jag inte kan namnet på. Men de släppte nyligen ett avsnitt då. Ja. För att Garnfrun har ju en podd också. Ja. Tillsammans med Susie. Ja. Som heter podden Garnkärlek. Ja. Så då kan man gå dit och titta så får ni lite mer information om den. Mm. Ja. Så det var fjäderlätte. Mm. Ja, jag har en grej till. Det var ju det här då med löftet om att inte teststicka. Mm. Det gjorde ju då Emily Brandén så att det bröts. Jag skyller på henne. Du hoppade på det tåget. Ja, för hon har ju gjort en t-shirt. Ska vi se här. Jag gör runda nystan nu för tiden tydligen. De rullar väldigt lätt. Jag tyckte att hennes Lövsta skogen var så himla vacker. Så det ska ju bli en t-shirt då med lite underbara färger med mönster på. Jag satt och försökte välja färger, så fick jag lite hjälp av Millie, hon är duktig på det. Så då blev det den ser lite lila ut här, jag tyckte de var rosa hemma. Ja, precis. Så det blev en ljus och sen blev det en lite mörkare till mönstret. Och det blir jättefint tillsammans. Att det liksom... Vad är det för garn då? Det här är ett garn jag aldrig provat, det här är BC-garn, soft silk. Det är alltså 100% silke. Och ska vi se här. Den ena färgen heter SS010. Den andra färgen heter SS09. Mm. De ligger liksom bredvid varandra i, när man beställer. Jag vet inte vilken som är vilken. Så att det blir ju ett härligt tyg. Garnet är ju liksom lite... ojämnt i sig själv, eller om man ska säga. Mm. Så att det blir nästan lite tweedigt också i... Fast det inte är tweedpluppar, utan det är liksom... Med lite åt det hållet. Ja, precis. Mm. Mm. Och det blir ett väldigt skönt tyg. Mm. Det är inte jätteskönt att sticka med dock. För jag vill ju liksom att det här ska bli ett... Känns lite strävt. Ja, och sen är det ju silke, så det är ju inte... Det är ju liksom ingen, det är ju helt stumt. Ja. Så det är ju egentligen som att sticka med ett bomullsgarn. Ja. Jag brukar ju inte göra flerfärgstickning i bomull för att jag tycker att det är svårt att få det snyggt. Det här blir ju väldigt jämnt med en enda gång. Mm. Faktiskt. Mm. Förutom då ojämnheterna som redan finns i garnet. Mm. Så den här ska teststickas nu, så jag måste sätta lite fart. Mm. Det är ju en sån grej med, för att när man teststickar så är det ju oftast en grupp. Mm. Som då följs åt lite. Mm. Mm. Och då är det liksom, då känner man ju sig lite sådär, om man ligger efter alla andra så känns det lite dumt. Ja. Men nu har jag ju stickat massa grejer till Evelina här för att ha klart dem, så jag ligger rätt så rejält efter. Men jag kommer att bli klar till deadlinen. Ja. Så är det. Mm. Men det här är jättefint. Och Emily har stickat en, om hon håller nog på att sticka en i det här BC soft silk. Och hon har stickat en i, om det var ett fåtrådig ull, eller det var någon form av ull. Mm. Men jag kände att när det var en t-shirt så ville testa på att sticka i rent silke. Mm. För att se hur det är. Mm. Mm. Och ja, det blir jätteskönt. Just det, där det är två färger så blir det ju lite tjockare såklart. Mm. Mm. Men ja. Jag är nöjd. Sen är det alltid jättespännande tycker jag när man har fått blötlägg. Ja, precis. Och se hur det blir. Ja. Mm. Ja, och jag är faktiskt väldigt nöjd med färgerna också. Det är inte heller typiska färger för mig. Mm. Men det här blir nog jättebra tror jag. Mm.
du något mer projekt sen? Nej, sen är jag klar. Nej, för jag måste gå och hämta en sak sen. Ja. Eller då får jag göra ett litet klipp sen. Då får jag hålla låda själv här. Ja, ja, du får prata om det. Jag har ju också min fina Nina-väska. Ja, precis. Den är väldigt annorlunda. Ja. Mm, mm. Ett projekt som är ett väldigt pytte miniprojekt då. Det är så här att vi ska... jag ska ge bort en present som... jag fick uppgiften att jag skulle ha en present som hade liksom anknytning till mig själv som jag ska ge bort och som bara ska vara något litet. Någonting som jag hade hemma. Jag tänkte, vad ska det bli för någonting då? Men så tänkte jag ju, började inte tänka så länge, garn måste det ju vara. Ja, såklart. Ja, och så tänkte jag då, om jag skulle sticka något litet, vad skulle det bli? För det får inte ta för lång tid att leva, för det är ganska snart. När jag fyllde år så fick jag en bok av min dotter som heter Sticka accessoarer, Nina Sabulin. Jag tror att den har några år på nacken, den här boken. Men jag tänkte, jag bläddrar väl igenom den i alla fall. Och då hittar jag armband i lin. Ja. Och då var det ju så att jag tänkte, ja, lingarn har ju massor med rester av. Så att jag gör ett armband i lin då. Och då tänkte jag, då gör jag den där lilla. Ja. Så då om du håller upp din arm här så ska den ju liksom... Det är bara en liten knapp som ska få här då. Vad gulligt det var. Och så blir den så. Och jag vet inte om man blir glad för det här eller inte. Det var ju jättegulligt. Men det är ju, så ska jag göra ett till. Och det där gjorde jag igår kväll på en timme. Ja. Så. Ja. Och så tänker jag, sätter man i en knapp här så om det inte passar personen så får den ju bara ändra på knappläget. Vet om att det är en kvinna som ska ha den? Ja, ja. Det vet jag. Jag tänkte att en man kanske inte hade blivit lika glad. Nej, nej, nej. Nej. Det är en kvinna. Mm. Så att... Så får vi se. Ja, så tänkte jag, kanske kan man stärka upp det lite. Man kan ju lägga det i någon sockerlösning. Ja, och så stenar det lite grann också. Ja, det tror jag det skulle göra sig ännu bättre. Det har jag gjort. Jag har virkat snöflingor. Och då stärkte jag dem med sockervatten. Det blev jättebra. Vi skulle kunna göra så här med det. För i rummet intill så ligger det något som jag ska visa upp som hänger ihop med detta. Om du har lust då. Så kan jag prata lite om mina. Eller du har också en. Ja, ja. Ja, men då gör vi så här. Då visar du din och så går jag ur bild. Ja. Det kommer att handla om stickpoddstafetten. Ja. Stickpoddstafetten. Och majrutan var ju Justinas stickning, va? Ja. Säger jag rätt då? Ja. Titta på min lapp. Ja, har hon lappen? Ja, vi säger att det var det. Vänta, jag ska bara dubbelkolla för säkerhets skull. Justinas stickning. Hon har ju gjort den här roliga rutan där 2023 är då stickat med hjälp av aviga maskor. Mina rutor blir ju väldigt tunna så de här ju igen, men ser ju mig igenom här. Det var ju snabb stickad och rolig. Det blev jättebra. Så jag har gjort det. Men du hade väl gjort några sist, va? Jag hade gjort båda för april. Snärvan. Både den flerfärgstickade och den måstickade. Jag vet inte om den måstickade var klar när vi spelade in sist, men den är färdig också nu. Men jag däremot hade ju inte gjort någon. Jag hade inte gjort någon april och jag hade inte gjort maj heller. Och jag hade ju väldigt sådär, nej, jag orkar inte med flerfärgstickning och ett mönster där jag ser att man måste vara med steg för steg för steg ta sig igenom det. Och just då hade jag tror jag var väldigt trött. Jag hade repat upp saker väldigt mycket. Det har jag för sig gjort hela tiden nu också. Men nu så, titta. Kolla, den är ju jättevacker. Nu vet jag inte om jag håller den rätt. Eller fel. En del säger ju att de vet, nu håller den upp och ner, det ser ju inte jag på den. Så men jag vet inte. Nej. Men här har vi den i alla fall. Och den blev faktiskt rolig att sticka sen. Och vet ni vad det berodde på? Det berodde på att jag bytte färger på garnet. Ah. Ja. Och jag tycker den här är lite blålila. Den är så himla vacker. Ja, det blev ju jättevackert. Det ser ut som ett porslin. Ja, jag blev nöjd med den. Sen hade jag första gången jag började glömt de här, eller glömt, jag hade inte läst. Nej. Så jag hade missat de fem varven också. Ja. Och sen blev det ju för stort
för jag fick gå ner till sticks, det var ju 3,5 som hon föreslog, men jag stickat den med 3 mm. Och så har jag spänt ut den lite istället då. Mm. Så, för det blev alldeles för stort. Min blev ju för liten istället. Men det känns ju jättebra att den blev färdig. Mm. Och jag har ju inte gjort så många andra, stickat runt och klippt upp. Mm. Eller som Kia som har stickat 2 stycken och klippt upp. Mm. Utan jag kände så här, men Ann, vad är det med dig för? Stickar du ju alltid fram och tillbaka, du kan ju det här. Du har inga problem med aviga masker, varför ska jag? Mm. Så det gjorde jag. Och det funkar ju jättebra. Mm. Det enda man måste tänka på då, det är ju att när du är på väg i slutet av ett varv, så måste du titta, var kommer mönstermaskan att hamna nästa gång? För kommer den hamna utanför, så måste du låta den löpa med en bit till. Så att den kommer från vänster till höger. Rätt håll, ja. Så, för annars blir det hål. Mm. Men, Så, och titta här så har vi den här då med årtalen. Jag tror jag håller den rätt till och med. Ja. Det är svårt att se det om jag gör så här att jag har något bakom. Det, för det blir ju ljus emellan, så syns det lite bättre. Mm. Jag har ju valt grått och vitt förut, men nu får jag nog byta lite. Jag har ju en massa Rauma finullsnystan i massor med färger. Ja. Den gången jag fick för mig att jag skulle sticka alla vantarna i Maja Karlssons bok då. Och sen har jag gjort den här också, mossstickade då. Mm. Och det var ju de här två som har ihop med, inte Justina, utan... Nej, utan du hade skrivit det där. Är det hon som kallar sig för stickkaos eller någonting? Antonias garnkaos. Ja, precis. Mm. Mm. Den här var exakt i storlek innan jag blockade den. Ja. Jag blockade den, för den är lite större. Ja, precis. Jag fick försöka att trycka och ångra mig att jag blockade den. För det har jag inte alltid behövt. Det går ju alltid att fixa ihop. Och sen när man syr eller virkar eller vad man gör när man sätter ihop den. Mm. För ett sånt här mossstickat mönster, det gör ju att det blir lite stabilare. Och håller formen bättre också. Mm. Än till exempel denna som blir lite sladdig. Eller den här då. Den måste ju blockas då. Mm. Så, men nu... Mm. Nu är stenen fallit, nu är det fas. Ja. Och i juni så är det Marilou Knitting som ska fixa ritan. Så väntar vi med spänning på det. Ja, så är det. Mm. För snart är det juni. Ja, det går snabbt nu. Ja, och nu har jag lagt en massa papper över det jag behöver, men där har vi det. Ja. Nu ser jag att nu är det dags för månadens podd. Ni vet, vi brukar lyfta någon podd så här, vi har tänkt att vi ska göra det. Och det är faktiskt så himla roligt att göra det, därför att varje gång så måste vi ju ta kontakt med de som är bakom podden. Och då får ju vi snacka lite med dem också, det är jättekul. Och den här gången så tog jag kontakt med 2 tjejer som bor på Gotland. Ja. Och då tror jag alla vet vilka jag tänker på. Och det är Sticksams Coffee, eller Coffee ska vi kanske säga. Mm. Sticksams Coffee, som är ett gotländskt namn då, berättar de. Och Sticksam på gotländska betyder stickning då på svenska. Ja. Och kaffe betyder kaffe, det har vi nog räknat ut då. Och tjejerna som driver den här vloggen då heter ju Nina och Victoria. Och... jag har ju följt dem från början. Ja, det har jag också gjort. Ja. Och följ för podden direkt också. Och jag tror att det finns flera anledningar. Men dels så är det så att när man hittar en podd där plaggen som stickas och visas upp är någonting som faller mig i smaken, så är det ju väldigt lätt att fortsätta titta. Ja. Och så stickar de med barnkläder också. Och eftersom jag är mormor och farmor så får jag lite tips på sådana saker med då. Och sen det där med Gotland, det har ju jag också en viss anknytning till. I och med att mina barns pappa är gotlänning och släkten då på hans sida finns ju där då. Så har jag varit mycket på Gotland när vi var gifta då. Men jag har frågat de här tjejerna då lite vilka de är och sådär. Och Nina säger då att hon är en tjej som har stickat sedan hon var liten. Fast det har varit lite olika intensitet i det. Men sen ungefär år 2011 så flyttade hon till Reykjavik. Ni kan ju tänka er, hon bodde i Reykjavik.
Och då stickade hon sin första islandströja. Och det var då hon blev en sån där nördig stickerska. Och sen dess så har hon nog i princip stickat mest varenda dag. Och hon stickar helst tröjor och koftor då och barnplagg. Och när hon inte stickar utan är på jobbet, och jobbar hon som kommunikatör då. Och Victoria berättar att hon har också stickat i perioder sedan hon var liten. Men kom igång först på allvar när hon flyttade till Visby för att plugga. Och det var hösten 2015. Och sen blev hon kvar på ön efter utbildningen. Hon jobbar ju, ni som följer henne på Instagram har kanske sett att hon jobbar i Visbys finaste tebutik som heter Kränku. Mm. Det är en jättemysig tebutik, och där de som har varit i Visby har säkert varit där. Hon bor på landet med sin, här skriver hon fästman, men nu är de gifta, för den 20 maj så gifter de sig. De har två barn och en katt. Och precis som Nina så stickar hon också helst tröjor och koftor. Och ett och annat barnplagg också. Hon gillar jordiga naturnära färger, rost och dämpad rosa. Och stickar helst i ullig ull, ospunnen eller tvåtrådig. Och så ställer jag frågan hur det kommer sig att de startade upp den här stickpodden. Och då säger de att det är ju en lite rolig historia. För de här två lärde känna varandra på ett stickcafé. Och sen så upptäckte de att de stickade ungefär samma sorts plagg. Och sådär, gillar samma sorts. Och så börjar de då snacka med varandra och så. Och sen så en natt så drömmer Nina om att de startar upp en podd. Och så berättar de där för Victoria. Ja, och sen bestämde de sig för att göra verklighet av drömmen. Mm. Och då kommer pandemin, så då fick de ju lite problem. Det var inte så lätt då, för att ni vet hur försiktiga vi var i början av pandemin då. Ja, du och jag, vi fick ju gå till skolan precis som vanligt, men alla andra. Ja. Så jag vet ju att de första fyra avsnitten så var det ju så att ni fick träffas på Zoom och ha ett digitalt möte och spela in dem och visa. Och det gjorde ni ju jättebra. Ja. Men det tycker jag var strångt gjort. Ja, när man absolut. Så att man, gör det ändå när det blir. Ja. Så avsnitt 5, då kom det första avsnittet in real life då. Mm. Och då var de i Victorias trädgård, hon bor på södra Gotland då, i Heide. Ja, och Stixans kaffe då, som ju de tog som namn, det kom ju från deras stick-community då. Mm. Att den hette väl så i alla fall förr i tiden då. Och min man står där, Rasmus, och då måste det vara Ninas man då, som hon menar. Han är gotlänning och språkvetare då. Det är han som har satt ihop ordet för stickning och kaffe då. Mm. Ja, till sist så frågar jag då fem ord som representerar podden, eller vloggen då. Mm. Så man ska vara noga. Vänskap, skratt, garn, glädje, småbarn och Gotland. Ja. Kan man känna igen sig? Ja, eller absolut. Ja, och tack hörni tjejer för en jätteunderbar podd. Ja, så att, ja har ni missat dem så, så in och kika in dem direkt. Och titta tillbaka på tidigare avsnitt. Ja. För det finns mycket inspiration att hämta där, tycker jag då. Ja, sen är det ju så när man är småbarnsförälder och så, barn blir sjuka och sådär. Ja. Så det kanske inte är att det är en gång var 14:e dag eller en gång i månaden. Nej. Utan det kommer lite. Men det finns ju många avsnitt att titta på tidigare då. Mm. Så. Så tack för att ni ville vara med. Vi fick berätta om er. Mm. Ja. Vad härligt, vi börjar närma oss slutet. Men vi har lite kvar. För det första så måste vi ju säga tusen tack till alla er som har gett podden en litet bidrag via, vad heter det, coffee.com eller? Ja, coffee.com. Ja. Alltså vi är så tacksamma. Och ni som gör det också skriver väldigt fina och vänliga kommentarer också. Ja. Så det vill vi också säga. Ja. Vi läser det och vi är jätteglada över det. Ja. Väldigt stolta faktiskt. Och väldigt lyckliga över det. Ja.
alldeles nyligen kunde vi använda pengarna ja, då till, precis, en utlottning. Till en utlottning. Och vi har fått se med nu på Instagram att våra priser i vad heter det? Katrine Handballkarl har kommit fram. Båda så två. Perfekt. Ja. Ja, det var jätteroligt. Mm. Stort tack. Och tack för alla kommentarer. Ja. Både på Instagram och här på YouTube. Ja. Då, det värmer så gott i hjärtat. Och att det är så många som är med och gissar också nu när vi har ledtrådar till. Det är jätteroligt. Den här gången var det världens engagemang. Ja. Vilken aktivitet. Jättehärligt. Alltså. Ja. Riktigt kul. Mm. Ja. Så, sen har ju faktiskt jag varit på ett eget litet äventyr. Mm, jag såg det. Det var ju så här att en av våra designer som vi har spanat på, som vi till och med hade en live-intervju med, vad man ska kalla, vi var ju hos Lotta på Elk Market Jan i hennes lilla stuga och spelade in en intervju i höstas. Och nu är det ju faktiskt så att Lotta, hon har ju flyttat ut från sin lilla stuga och istället flyttat in i Ingelstad i ett gammalt kvarnhus, som jag fattade det rätt. Alltså det var ju en helt fantastisk lokal. Uh-huh. Och sen visade hon ju då på Instagram att hon skulle ha premiäröppet och tänkte, nej det hinner jag inte. Men sen var det så att min kära bror behövde hjälp att lägga golv på sin altan. Och då behövde hjälp av min man. Okay. Så då åkte vi till Väckelsång, som bara ligger ett stenkast ifrån Ingelstad. Och jag bara, jag kan följa med. Och så tog jag Millie och lilla Alva, brorsans dotter, med mig. Och så åkte vi på lite garnbutiksbesök. Vad mysigt, jag blev riktigt avundsjuk när jag såg bilderna. Ja. Men själv låg jag hemma i soffan och var sjuk. Jag har tagit lite bilder med, så vi kan ju lägga in någon bild här också på Lotta i hennes fina gård. Men nu kommer de väl ha lite söndagsöppet, vad jag förstod. Ja, även ha lite stickcafé eller stickträffar. Så att jag tänkte att nu när det blir sommarlov så kanske vi kan ta oss dit. Ja, det gör vi. Ja. Det vill jag. Sen var jag ju tvungen att shoppa då. Och devisen då att jag är så dålig på att köpa handfärg, för hon har ju helt fantastiskt handfärg att hon har ju startat upp det nu. Ja, och det är så himla mysigt med, för när man, innan man kommer in i själva butikslokalen så har hon sin färgstudio precis innanför där, så man kan liksom se det också. Men jag köpte inget handfärg. Jag köpte det här. Det här ser ut som ett plötaloppi. Eller ett nytiden, eller vad man nu ska kalla det. Det här är Wool Dreamers Manche Loopy. Och det är ju ospunnet garn. Det ligger i, vad ska man kalla det här, nystanet. Eller kakan, eller vad kallar man det. Det ligger liksom dubbelt här, så det är två trådar. Nu vet jag inte vad änden är, för det är lite svårt att hitta. Men det ligger liksom två trådar ihop. Så där var änden bara för. Eller tog jag av den nu? Och jag gillar ju ospunnet garn och har egentligen bara provat Blöteloopy som liksom en favorit. Så var klämde på det, känner att det här vill jag testa. Så det här är jag sugen på att virka i. Den här koftan jag pratade om innan. Men jag vill inte virka den i två trådar, så då får man ju sitta och... det här är, jag köpte vitt och så köpte jag grönt och så köpte jag lila rosa. Det är samma kvalitet. Ja. Så de här är ju uppnystade då. Så de här har vi då suttit och nystat. Så att det blev, jag började själv med att nysta. Det tar ju en evig tid. För det är lite, den är liksom lite snurrad också. Så det är inte bara att sitta och nysta upp det, utan man måste liksom reda ut också med jämna mellanrum. Sen kom jag på att jag nog behövde hjälp, så jag bad Max om hjälp. Efter att garnet hade gått av 6 gånger så fick han sparken. Men Millie klarade av det. Så härom dagen, helgen när vi satt och tittade på film, så nystade vi upp en hel grön kaka. Det här är ju bara, jag delar på det, för jag vill inte ha så stora nystan. Skulle man nystat upp det här i ett nystan så blir det jättestort. Ja, då är det ju helt otympligt att ta med sig. Så jag har delat det. Ett sånt här garn är ju inga problem att skarva. Nej, det är ju inte heller, så det gör så ju att, ingenting att det går av. Ju. Det... Ska jag jämföra det med en plötoloppig så känns det här mjukare. Men det känns
det är inte lika fluffigt. Alltså Plötulupen har ju liksom en liten halo, eller vad man ska säga. Det här är helt slätt nästan. Mm. Och det känns liksom lite segt. Jag vet inte hur ska jag beskriva det. Mm. Det är en annorlunda känsla. Mm. Den här skiftar ju lite, men den här ser ju helt... Ja, den är nästan helt enfärgad. Alltså. Den här är lite liv i. Mm. Och sen har hon ju flera, så nu när jag bestämde mig för att jag nog ville försöka virka en kofta, så ska jag nog upp och köpa 2 färger till, tänkte jag. Ska köra förbi Ingesta om någon vecka, så jag ska kolla om något hemma faktiskt. Men det är ju ett tips om du är i Växjötrakten. Var det långt ifrån där hon hade sin lilla garnstuga? Ja, det är ju en bit. Mm. För den låg ju ganska långt ut på vischan liksom. Ja. Det här är ju i centrala Ingelstad. Det var ju, gick ju supersnabbt att ta sig dit. Ja. Det var inga problem att hitta. Det var ju det lite, de har trädgårdsmöjlare med, så då får man väl kombinera där. Ja, precis. Lite krångligare att hitta till lilla stugan hon hade innan. Ja, den också var väldigt mysig. Ja. Ja, då får det bli något. Sen hörni, så är det ju nu, det här är ju vårt majavsnitt. Ja. Sen kommer juni, juli, augusti. Ja. Och då, jag vet förra året så sa vi att vi skulle ha uppehåll, men då menar vi med designspaningen. Ja. Och så är det nu med juni, juli, augusti, så gör vi ingen designspaning. Precis. För då vill vi vila. Ja. Ifrån det, för det är lite jobb bakom det. Ja. Vi har inte bestämt hur vi ska göra med månadens podd, om vi gör det eller inte. Vi får det se får vi hur se. Vi gör. Ja. Det är inte lika ansträngande. Nej, det är inte. Det är inte alls samma sak. Så det kanske vi gör. Ja. Men så blir det. Vi ses igen i juni då. Ja, det gör vi. Men ingen designspaning, men kanske lite rugguglor som börjar återta sin forna form igen då, när de har haft lite sommarlov och sådär, några dagar. Ja, då blir det ju. Ja. Så tills dess då, så, för vi har inget mer på hjärtat. Nej, det har vi inte. Nu är vi färdiga. Ja. Så önskar vi er all gott och all sticktid i världen. Och ha en skön sommar nu. Ja. Så tack och hej. Tack och hej. Leve pastej.